Den här är en Emil, som man kallar han vad som helst ibland. För. Det är alltid någonting på gång när han är med. Det är aldrig... Det passar inte heller. Och det, han är som han är, men han är alltid snäll. Det är han. Det brukar ju sägas att en bra historia aldrig kan berättas för många gånger. Och det stämmer verkligen in på sagan om den fula ankungen Food Money, som förvandlades till en svan och bevisade att han verkligen är en travhäst utöver det vanliga. Tränaren och ägaren Thomas Jesek har fått många kommentarer om sin Food Money, och de allra flesta undrade vad han höll på med när han försökte få hästen till start. Nu är Thomas månadens hästägare i Svensk Travsport för september 2014. Hängande till tredje på väg att packa sist med nummer 12 Time Machine, 2 Food Money. På väg upp för att passera 500 meter. Hästen som köptes på Blocket för 12 500 kronor. Och sagan har vi följt fram till nu. Nummer 2 Food Money som inleder på en 11,2. Food Money köptes på annonssidan Blocket för 12 500 kronor och flyttade till Kopparberg utanför Örebro för ungefär 2 år sedan. Vad Thomas inte visste när han köpte hästen var att eftersom Food Money är en Amerika-import hade han 750 000 kronor i tvångsprissumma. Med andra ord hade han köpt en ostartad häst, och om han skulle komma till start tvingades han möta betydligt mer etablerade hästar. Den 29 oktober på Axevalla i fjol är en kväll som Thomas aldrig glömmer. Food Money skulle tävla, och då hade han endast sprungit in lite över 5 000 kronor. Innan loppet var det många som kommenterade den lite konstiga anmälningen. Så frågade en av tjejerna, så varför står det bara att han har... Det står bara att han har startat 3 gånger. Alltså det var kvalet och B-lopp och så var det Färjestad. Varför står det så? Är det för att han är utländsk hästen eller? Nej. Han har bara gjort det. Hur mycket har han tjänat då? Han har tjänat 5 400 kronor. Och hon skakar ju bara på huvudet och kliar sig i huvudet. Liksom, förstod först inte det här med tvångssumman och det. Och vi skulle ut, men det var ju både Rackas och Bevel Champion och de här. Och liksom och fundera hur fan vi kunde ha... Men alltså vi hade ju inget val, det var ju bara, vi måste komma med. Och man hade inga poäng heller liksom. Så att det var ju liksom... Men sen när vi kom tillbaka så, då var de mäkta imponerade. Men har väl inte fritt fram. Längst ut kommer 7 Food Money som spurtar vassast den sista biten. Det är en jätteskräll! Loppets näst minst sträckade häst vinner. Mercedes Balog, 7 Food Money. Food Money har travat in över 500 000 kronor bara i år, och i slutet av september kom en snygg seger på Solvalla. Då som alltid med Mercedes Ballog i vagnen. Och nu senast var det dags igen. Då defilerade Mercedes och Food Money praktiskt tagit hem ett V75-lopp i Örebro. Fortfarande nummer 2 Food Money, så kommer ett No Deal upp på utsidan, men det är Mercedes Ballog som sätter dit nummer 2 Food Money. Thomas Jesek gör det igen. Vilken häst det här är. Jag fick ett sms av en som heter Peter, och så skrev han ett stort grattis till någonting, att så underbart att se. Och sen var det liksom att från en glad amatör som fortfarande drömmer eller något sånt där. Så att det var liksom, jag tackar så mycket och skrev bara att det chansen finns liksom. Men det är kul att man får många som man inte vet vilka de är ens en gång. Har du letat någon ny häst då? Nej. På hästet och Blocket? Nej. Jag vet inte, jag sa det senast. Jag sa, ska du ha fler? Jag vet inte. Så fan, ska jag komma upp i samma nivå som den här? Jag kanske bara ska ha en häst. Men än är ju inte sista kapitlet skrivet heller då i sagan. Nej, det, för han håller sig frisk och hel, så det tror jag definitivt inte. För att han har sån skalle när det gäller det här, så att han ger sig aldrig. Jag tror verkligen han kommer att utvecklas. Det tror jag.